Idag tänkte jag utmana uttrycket kristen skeptiker. Idag har vi kanske inte kommit så pass långt att vi kan säga att inga intelligenta och bildade tror på Gud. Men vi har nog faktiskt kommit så pass långt att alla med lite koll på läget inser att gudstro är ett kognitivt tillkortakommande. Skälen att man tror på Gud liknar inte skälen att man till exempel accepterar evolutionsteorin. Att acceptera evolutionsteorin har konsekvenser. Teorin bär på en hel del implikationer som, beroende på vad du tror för övrigt, kan stå i konflikt med föreställningarna kring Gud. Oavsett om man tror att människan är skapad eller har utvecklats från lägre arter, så kan man acceptera att alla människor är biologiskt besläktade. Men inte av samma skäl. Den som tror att människan är skapad anser att vi är besläktade med två personer som Gud skapade. Men de som accepterar evolutionsteorin tror att utveckling sker i grupp och att det aldrig någonsin bara har funnits två människor. Och så har det aldrig varit, det har aldrig funnits bara två människor. I själva verket har våra gener förändrats över generationer, och var i tiden man kan säga att den första människan dök upp beror på våra definitioner. Det är nämligen biologer som artbestämmer, inte gudar. Vårt släktträd har inte en ursprungsmänniska utan består av många individer som alla har förändrats från generation till generation. Någon Adam och Eva har aldrig funnits enligt evolutionsteorin. Däremot kan man prata om en mitokondrie-Eva, alltså en människa som är släkt med alla nu levande människor. Men det är en konsekvens av att släktträdet är just ett träd. Mitokondrie-Eva är inte den första människan, och vem som är släkt med alla nu levande varierar över tid. Som intellektuell kristen skulle man kunna tänka sig att människans ursprung och arternas mångfald verkligen förklarades av evolutionsteorin, att Gud bara skulle ha någon form av subtil roll i bakgrunden. Men evolutionsteorin bär tyvärr på några ytterligare teologiska implikationer. Vissa kristna anser att skapelsen är det ultimata beviset för Guds existens, vilket innebär att priset för att acceptera evolutionsteorin är för högt. Det här argumentet är direkt korkat och luktar lite av en falsk dikotomi. Det finns annat man kan fundera på istället. Om Jesus hade funnits på riktigt, borde han ha det slutgiltiga svaret på människans uppkomst. Han lägger tyvärr sina ägg i fel korg. Vi är verkligen skapade i vår nuvarande form, och förresten trodde han på syndafloden. Som jag redan visat har Adam och Eva aldrig funnits. Inga första människor har funnits enligt evolutionsteorin. Inte många kristna har några invändningar mot detta faktum, men den moraliska berättelsen om Jesus, hur han lät offra sig själv för att blidka sin ilska på människosläktet, bärs upp av en historia som börjar med Adam och Eva. Så frågan är om man är beredd att släppa nästa uppenbara lögn, nämligen den att Jesus har funnits. Det vi egentligen har kvar av kristendomen, när både dess falsifierbara anspråk och moraliska anspråk har spruckit, är en grundlös föreställning om en högre makt som egentligen inte gjort något. Om makten har gjort något, hade det lika gärna kunnat kvitta. Och idag när vi inte längre har några unknown unknowns inom fysiken, så vet vi att denna kraft inte längre finns. Huruvida ateisterna har rätt eller ej i frågan om Guds existens är inte längre en öppen fråga. Det som skiljer en skeptiker från en dogmatiker är förmågan att ha ett öppet sinne i frågan om verklighetens beskaffenhet. Att helt enkelt våga väga evidens för evolution mot evidens för Gud. Evidensläget för det senare är minst sagt skrattretande tragiskt. Man är inte skeptisk när man tror. Man gör avkall på sin skepticism.